Han tyckte han för det. Nu kör jag. Jag får köra. Jag ska köra rätt hårt för rätt att Thomas sitter och lyser hytten nu inte han tyckte det var bra. Så. Sen är det progressiv styrning på den här, så man gasar lite så tar du tagen när man varvar upp sig själv. Man kan aldrig ge full gas. Jo, man kan ge full gas men det kommer ändå inte... När man sätter en sån växel kan man sätta en rakt då så blir man två parallellspår precis in till varandra. Efter en sån svängväxel.